3004 eller 3007 i och med att ett var röd. 3008 i och med att ett var gul. Willy ska åka till Stockholm. När han har åkt 4/5 av sträckan har han paus. Hur stor del av resan har han kvar? Så har vi, kom ihåg att vi har 4/5. Där med någonting måste vara en hel. Eller 5/5. Eller en hel. Det måste vara en 1/5 kvar. Som ni har sagt här. Så det är inte så många kvar. Eller inte så långt kvar till Stockholm om man säger så.